Välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra någonting som folk verkar... Gud vad fritt det kändes. Folk verkar älska saker som är osponsrade. Jag älskar både och. Alltså jag förstår inte varför just ordet osponsrat känns så himla engagerande för folk. Jag personligen hade ju mer än gärna fått allt det här i spons, 100%. Men så är icke fallet. Jag hade ju valt det oavsett om det var sponsrat eller inte, men nu är det osponsrat. Det är en haul, det är massa kläder och lite annat smått och gott som jag tänkte visa er här idag. Jag tänker att jag ska visa allting på och in action så att säga. Inte mina sexleksaker då, för dem kan vi inte visa in action. Då är det jag som får byta över till only. Som ni vet vill jag också bara punktera det. Jag genomgår just nu en ganska stor förändring med kroppen. Det är mycket som händer, vilket resulterar i att jag kommer byta garderob ganska ofta. Ni kommer se mig massa nya kläder de kommande framförallt 2 åren. För att storlek ändras hela tiden. Jag försöker handla så smart som möjligt så att jag kan ha kläderna lite längre. Men när jag inte kan ha dem längre och så vidare, då kommer jag självklart att ge er möjligheten att köpa dem av mig för ett bra pris. Det är en trenchcoat i det här otroliga materialet. Och det jag älskar, tänk er här bak. Är det för långt ifrån? Nej men herregud, hur ska vi göra det här? Smidigt, där var alla mina blommor. Otroligt, och jag kan säga att den är väldigt luftig och härlig. Så den här tror jag kommer vara astrevlig när man strutserar på gatorna. Hallå, det är vår. Så ska jag gå runt och säga. Den kostar 399 kronor på H&M. Jag skulle säga att den är ganska rymlig. Men to all my plus sizes out there, this is a good one. Kastar vi den? Där! Okej, vad har vi näst på tur? Jag har hittat en väska. Är det verkligen... Tycker vi om det i år också? Eller har jag... Man kan ju dra den och se ut som en riktig sån här semestrare! Aj, nu har det hänt något under min nagel här. Ska jag visa dig lite, kanske lite fulare först? Har du sett fula saker, Fris? Ja, kanske. Kanske. Okej, jag skulle spela in en video där jag äter blå mat. Och då var jag tvungen att hitta den här, alltså det är inte någonting som jag köpt för att jag tycker att det är det snyggaste som existerar. Men jag köpte den för att jag skulle äta blå mat 24 timmar. Som ni vet så brukar jag så här fixa ordning sminket och kläderna efter temat. Vad ska vi testa nu då? Vet ni vad? Min man! Jag ska ha en till sån här tröja! Men den är borta! Det här hittade jag också, jag älskar ju att springa på rean. Den här fick jag för 50 spänn. Det här är också så här som ska vara, men alltså, ursäkta men jag bär inte en t-shirt så här. Jag bär den så här, då drar jag hellre upp den och så får den sitta lite skrynkligt. Jag älskar ju såna här basic plagg, jag tror att just den här kommer från Monki. Det, alltså, för vita kläder är något jag äger väldigt lite av. Alltså fy vad fint, exempelvis till den här midja kjol eller bara ett par blåa jeans. Snälla, 99 kronor kanske? Hej ho. Däremot så har jag den även i den här fina färgen. Och den kommer från deras sån här eco-friendly eller vad fan det var. Ekologiskt boom, jag vet inte. Den här kostar i alla fall, nej men gud, ska jag... Är det opassande att slå sig naket hela tiden? Oh my god, vi har till rea-plagg här. Det är från H&M, det är en storlek medium. Jag tror absolut att det är så här, beror på hur man vill ha den sittande. För den sitter lite tight på mig. Och jag tror att den egentligen är meningen att sitta lite mer pösigt. Men det här vill jag också poängtera till alla er där ute, alla. Men också främst er som bär plus size. Att våga testa, alltså skit i vad det står för storlek, utan testa er fram. Man kan använda storlek som en så här en måttlinje och veta vilket håll man ska åt. Men våga testa. Alltså jag menar, jag är inte en medium. Det spelar ingen roll att jag gjort operationen för ett tag sedan. Jag är fortfarande inte en storlek medium. Men jag tyckte den här satt fint i medium och det var den sista också. Den har så här band som man kan dra upp, så fatta i sommar, ett par bikinitrosor, höga, vill jag gärna ha, så att de kommer upp hit. Och så liksom knyter man ordning den här rackaren, men som sagt lite tajt. Jag har varit på en butik som heter Lager 157, också vanligt basic plagg, t-shirt. Yeah. Jag var på rean igen hörni, jag älskar ett bra kap. Ser ni det här materialet? Hur mjukt och härligt. Jag har alltid sett min syster bära såna här kjolar. Nu ska jag ta ner er här så ni ser lite bättre. Vet ni hur skön den här är? Hur den liksom bara är flowy. Ser ni hur den rör på sig? Troligt skulle jag säga.
säga. Vad har vi här? Här har vi en tröja från Monki, storlek L. Nej men gud, ni ser ju ingenting. Så lite mörkt beige, också 99 kronor. Jag köpte den samtidigt som den vita. Den här färgen, nej men snälla. Hallå! Vad tycker vi om det här då? Den är från Lager 157, också tror jag storlek XL, 99 kronor. Oh my god, jag vet inte ens om de här finns längre. För de finns i fler färger, eller de fanns i fler färger när jag hittade den här. Och den kommer från Gina Tricot, det är en filtjacka. Alltså materialet är verkligen, ja, ni ser ju. Jag har en XL om jag inte sa det. Vad kostade den här då? 450 kronor. Tror jag. Min kar har släppt så mycket fina grejer. Och den här hittade jag på rean. Och det här är en vanlig liksom så här, ja men tjocktröja. Den är skitmjuk och härlig. Och sen en bild på Justin. Så står det Justin Bieber här nere på magen. Men jag tyckte den här var så himla varm, mjuk, mysig. Vad fint! Och då tänkte jag, men det här är ju perfekt. Kan vi hitta en prislapp? Då har vi dragit den. Det är en storlek L. Säg max 150 spänn. Oh my god, jag ska visa er finaste toppen. Jag trodde inte att jag skulle köpa någonting sånt här. Vilken butik har vi kommit till nu? Nu är vi på Lindex, hittade jag den här skönheten. Den har liksom ett stretchband här nere. Vilket gör att där jag sätter den så faller tyget över lite så här puffigt. Eller om man vill dra ner den helt om man tycker att det är snyggt. Nej men jag är kär. Och tänker typ så här en vit kjol till den här i sommar. Lite så här flowy, härlig. Den här hade jag storlek XL. Den finns upp till dubbel XL och den kostade 199 kronor. Bra! Okej, jag ska sätta på mig ett set nu. Jag ska ha det här på midsommar förhoppningsvis. Vi kan börja med toppen. Alltså det finns flera av er som känner igen det här. Ser ut så här. Hur ska det här ja, jag har inte så mycket tuttar så det går nog bra ändå. Okej, det känns så konstigt. Sen ska jag filma mig själv halvnäck. Ni kommer, vad fan är det där? Ja, vi ska klara oss ännu mer. Jag ska dra på mig en kjol till. Jag hade rekommenderat faktiskt att gå ner en storlek, för den här var ganska stor. Den köpte jag också i en medium. Nej men alltså, ser ni mig? Snälla! I feel so cute! Men snälla. Och så antingen så kör man dem lite så här separat. Eller så drar jag ihop dem och så sätter jag toppen lite över. Då helt plötsligt blev det en klänning. Ursäkta! Toppen hade dock ett lockpris på 99 kronor. Medan kjolen kostade 399 kronor. Utöver det, så jag har alltid köpt svarta strumpor. Men nu har jag insett att, nej, jag kan inte ha svarta strumpor och vita skor. Där måste jag bli bättre. Jag har liksom Lisa Ankerman. Så då har jag köpt vanliga sån här. Men, ta det slut där. Nej, H&M hade rea på den här. Det är en väska för 75 kronor istället för 150. Nej men jag tyckte den var riktigt cute. Jag har sett att de har den i fler färger nu. Men det var just den här färgen som jag bara, nej men gud vad cute. Eller? Jag vet inte vad jag ska ha i den dock. Vad får jag plats med? Alla mina droger, jag skojar. Nej men gud. När polisen kommer, jag vet inte varför polisen skulle komma. Men vi låtsas som att polisen kommer. Bara, ah, lägg. Jag bara, här. Vill du följa med hem sen? Jag skojar. Nu är det bra med mig. Otroligt, jättenöjd. Men det tar inte slut där. Jag har hittat en annan väska. Och det här var på Åhléns City. Jag var och tog en lunch med Marcel. Då hittade jag den här. Från Karin Wester. Ursäkta mig. Band som går att ändra längden och så i. Vilket är superbra för någon som är plus size. Och jag kan byta det här ströpet om jag inte skulle vilja ha det rosa till någonting annat. Men den här fina, fina väskan. Den har ni nog sett mig använda några gånger på Instagram. Och är vi inte klara där? Nej, på midsommar. Då ska jag ju då fira midsommar. Behöver kanske med mig en liten korg med godsaker. Hitta den här fina, fina kylväskan på Dollarstore. Ser ni? Jag var på jakt efter den här förra sommaren och köpte en rosa. Men den här hade bara ett handtag. Vilket gör att packar man tungt så blir det så här. Och det är inte kul att gå bära på. Så jag var ute efter med två handtag. Hittar den här skärningen för 70 kronor. Och den här går dessutom att, nu ligger lite saker här till min lilla syster. Men det går att fälla ihop den så här så den inte tar någon plats här hemma. Just det. Jag köpte enbart choklad för att få tag på den här från Marabou. Så köpte man två så, eller tre eller vad fan det var. Så fick man en sån här. Så jag kan göra en egen chokladkaka. Jag alltid vill göra det så jag ska göra det. Nej, jag har glömt! Jag var på jakt efter de här, jag var på jakt efter dem så länge, men alltså varenda jävel i Sverige har ju köpt den här nu till våren.
Så de var slut. Till slut fick jag tag på dem. Låga Nike Air Force One. Sen så var jag också, vi var ju inne på Monkey där. Och jag har fått en deal på att köpa fina strumpor. Jag ska ha såna här, alltså exakt den här ljuslila färgen hela. Men de, jag vet inte vad de är. Och så köpte jag samma fast i rosa och orangea flames. Pussy power! Jag hittade örhängen på rea på H&M. Ni vet jag älskar örhängen. Jag går alltid på rean. I sommar ska ni passa på typ Europen, glitter. De har alltid utförsäljning på sina smycken. Och då fyndar jag alltid. Ni frågar alltid var mina smycken kommer ifrån. De paren har vi. Superduperfina. Sen är de här till. Men de har faktiskt använt en gång. Ni kan hänga här och chilla. Så ska jag... Jag har ingen BH på mig. Hallå där! Vad är detta? Är jag gravid? Nej! Jag hittade den på Rusta för 299 kronor. Och jag älskar Rusta och jag älskar den här kudden. Behöver man en partner? Nej, inte när man har den här. Som sagt, vill ni ha fler såna videos så likea den så ses vi i nästa. Nu ska jag gå och lägga mig i soffan och krama på min nya partner. Puss, love you!